Ja, det är dags för underhållsmässan 2012 och vi gör väl så direkt att vi går ut på golvet där vi befinner oss, kollar lite grann i montrarna och ser vad de olika företagen har att erbjuda. Vi börjar tror jag hos Ikaros. Jag ska se om jag hittar dit. Niklas, Ikaros, vad gör ni på mässan? Ikaros är ett miljöteknikföretag som erbjuder spillskydd. Och spillskydd är produkter och tjänster som förhindrar och minskar olje- och kemikaliespill. Hur viktigt är det för er då att vara här och synas? Det är jätteviktigt, för vi är ett framtidsföretag som alltid jobbar framåt. Så vi vill alltid ligga i framkant och visa nyheter och arbeta med förbättringar ut på industrin. Så det är extremt viktigt att vi är här och visar oss. Vad har ni för nyheter att visa upp i år? Vi har en helt ny egentligen linje då, som vi kallar miljöteknik. Det är att vi jobbar mycket med marina sidan. Nu visar vi inte så mycket här, utan vi visar lite filmer bakom hörnet där. Men vi visar även en stor, som vi brukar kalla en stor mindmap där, som visar hela vår linje. Sen har vi en extremt stor nyhet som vi kallar SSA, som står för systematiskt spillskyddsarbete. Och det är egentligen att vi åker ut till företagen och hjälper dem att få kontroll på sina spill. Man följer alltså oljan ifrån den kommer in till den kommer ut. Så enkelt är det. Vad säger folk som kommer hit? Vad frågar de om? De frågar väldigt mycket om dels våra gamla vanliga produkter, då, tork- och spillprodukter. Men sen även mycket om det här SSA. Om vi kan komma dit och göra spillskyddsronder, hjälpa dem att förbättra och förminska deras spill och så vidare. Hur viktigt är det att vara på mässan? Det är jätteviktigt för oss, för att vi vill verkligen jobba framåt och vi är mindre företag, och är man lite mindre så måste man vara lite bättre, och vi är jättebra på att vara bättre. Intresset då för er monter, hur är det? Det är alltid jättestort. Just nu är det ju ganska tidigt på morgonen, klockan är bara 10:30 här, så att, och det är onsdag. Torsdagarna brukar ju vara extremt bra, men vi har jättemycket bra leads att följa upp när vi kommer hem. Statoil är ju känt för många vad det gäller bensin, men det handlar om andra produkter också. Det vill de visa upp här på underhållsmässan 2012. Ja, men alltså Statoil är ju en fullserviceleverantör vad det gäller smörjmedelsprodukter. Och vår främsta mission på den här mässan idag, det är att visa och sälja kunskap om smörjning och smörjmedel. Hur gör ni det? Vi gör det på många sätt. Vi visar vår starka säljkår och vår applikationsingenjörsteam som är 30 personer i Skandinavien. Det vill jag påstå är det starkaste teamet som något oljebolag kan komma upp med i Skandinavien. Vi har forskning och utveckling i Sverige. Vi kan ordna kundspecifika produkter. Och vårt budskap här också är att vi kan göra det mycket mer lönsamt för kunden att välja Statoil som smörjmedelsleverantör. Hur viktigt då är det att just visa upp de här sakerna på en underhållsmässa? Jag tror att det är väldigt viktigt. Vi har varit med här i många, många år och vi ser den här mässan som en av våra sätt att få prospects på, att bearbeta nya kunder. Vad är det vanligaste folk undrar om när de kommer dit? De undrar om vårt produktsortiment och vad vi kan tillföra och hjälpa dem. Hur mycket betyder det sen i slutändan att ni är med här? Jag vill påstå att det betyder en hel del, därför att vi visar våra muskler här och vi visar vad vi kan. Och det är en bra mässa för att få en chans för att visa vårt breda utbud. Vad är det ytterligare som ni vill visa upp? Jag skulle vilja slå ett slag för någonting vi kallar plant survey, det vill säga en verksamhetsgenomgång av respektive verksamhet och respektive kund. Där vi kan påvisa genom att välja rätt smörjmedel hur man kan vinna både ekonomi men också miljö. På att, så att säga, välja rätt smörjmedel och rätt applikationer. Och det kan man se här i montern och visa hur mycket pengar man tjänar på detta. I Corvaras monter så kan man ju spela hockeyspel och det är en väldigt skön monter att sitta i på alla sätt. Men vad är det framförallt som ni sysslar med, Håkan? Alltså det som är vår kärnverksamhet är tung industrisanering. Med stora högtrycksutrustningar och stora sugbilar så är vi inne hos kunden och hjälper dem i processen så att den ska gå smärtfritt. På den här mässan, har ni någon möjlighet att visa upp någon nyhet? Ja, det är ju som så att en av anledningarna till att vi har satsat ganska hårt i år är att vi bytte namn i somras här. Tidigare hette vi ISS Industriservice och nu har vi då bytt till namnet Corvara. Hur har det här mottagits då på mässan? Vad tycker folk som kommer hit och så?
Alltså det här är ju vårt sätt att marknadsföra det nya namnet. Vi har även kontaktat kunderna direkt, men för att vi ska nå ut till den breda allmänna industrin i Sverige så är detta en av satsningarna vi gör. Så det är väldigt viktigt för er att synas? Mycket viktigt. Annars, vad är det som ni visar upp här? Vad kan man se i er monter? Ja, mest är det att man ska kunna prata med oss och lyssna på vad vi kan erbjuda till kunden. Vi är ju idag decentraliserad organisation med 30 kontor i Sverige där vi jobbar väldigt nära kunden. Är många av era kunder på mässan? En hel del av dem är det. Absolut. Hur har det varit så här långt? Ja, vi är ganska nöjda. Absolut. Är det viktig satsning att finnas på mässan för er? Absolut är det. Det är som sagt, det är vårt sätt att synas i branschen här. Hur många år har ni varit med? Vi har nog varit med sedan man startade här och firman har ju funnits i grunden sedan i mitten på 60-talet. Vad är den vanligaste frågan du får i 2012? Hur ska ni kunna hjälpa oss att spara pengar? Och det löser ni? Absolut. Vi har färdiga lösningar på det. Det ser så gott ut. Vi tar väl en koll med de som är ansvariga för den här montern och frågar lite grann, vad är det egentligen man visar där på kexfabriken? Det är ett unikt samarbete mellan Svenska Mässan, underhållsföretagen och GTC. Där vi har byggt upp en anläggning för underhåll. Vi applicerar olika typer av underhåll helt enkelt. Och det här gör vi tillsammans med ett 30-40-tal företag då, inom underhållsbranschen och automationsbranschen. Vad är det ni vill visa? Ja, vi vill visa underhåll och sen vill vi att våra deltagare, då, våra elever, ska få en bra utbildning inom underhåll. Och det får de ju då genom det här samarbetet med näringslivet som vi har. Du var på scenen förut och pratade om en fjärrstyrning. Berätta mer om den. Ja, alltså vi vill ju visa det senaste och göra häftiga saker. Så vi har ju så att vi kan spegla operatörspanelen och köra anläggningen från mobiltelefon. Och vi har ju då ett stort antal tillståndskontroller så vi kan se hur vår robot mår på distans. Vi kan få larm till exempel om det händer någonting i anläggningen. Så vi vill visa mycket av det senaste. Vi har realtidsövervakning och vi har anläggningen virtuellt också uppbyggd. Vad säger de som kommer dit och kollar? De är jätteimponerade. De har nog aldrig sett något liknande tror jag. Så det här samarbetet mellan näringsliv och skola är verkligen unikt då. Är det viktigt att vara här och synas? Ja, det är jätteviktigt. Och det är viktigt för underhållsbranschen också. För att vi behöver ju stärka återväxten i underhållsbranschen. Så jätteviktigt att få ungdomar intresserade av underhåll så att vi i framtiden också kan se till att vi har bra underhållstekniker och hålla hög driftsäkerhet. Tjena Joakim. Ja, tjena. Vad gör du? Jag kontrollerar en sak här på anläggningen bara, på pick and placen. Vad är det ni gör här, ni elever från GTC? Ja, vi har ju driftsatt den här anläggningen då, på mässan och så ska visa upp lite olika prylar som vi har då grejat med från olika sponsorer som ABB och SKF och lite sånt. Vad lär du dig av att vara med här på mässan? Dels har vi ju fått driftsätta hela anläggningen och flytta på den. Så det har ju inneburit mycket skruvande och problemlösande på det här sättet. Och sen så finns det ju mycket nytt att se på mässan helt enkelt. De flesta av oss som sagt har ju inte varit i den här branschen innan som går på den här linjen då. Vad händer med dig nu då efteråt när du är klar med din utbildning och så? Då ska jag förhoppningsvis hitta något jobb då inom det här. Jag har ju ganska begynnande kunskaper då i alla fall. Så man har lite hum om det hela liksom. Så det är bra att knyta lite kontakter på mässan kanske? Ja, det tror jag. Ja, det är dags att summera efter den andra dagen på mässan då. Och Ola, vad är dina intryck efter de två första dagarna? Ja, ska man säga, det är ju fantastiskt. Vi började med en första dag som var helt enorm. Det var bästa första dagen på väldigt många år. Andra dagen har fortsatt i samma anda. Det är mycket bra kvalitet på de som är här. Det är mycket folk, det är bra oljud här inne, många som pratar. Det är precis så det ska vara, det är en riktig mötesplats. Vad tar vi med oss till morgondagen då? Vi hoppas ju att det här fortsätter nu, att vi kör i samma trend. Att det fortsätter att komma lika mycket folk. Jag vet att det är bra väder på utsidan, men det gör också att det blir bra här inne. Folk är glada, det är vår och det är mässa i stan, det är underbart. Ja, så det är bara att hänga med oss imorgon igen. Då är vi tillbaka med ett nytt härligt program.